Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag är inte hemma och det kan ni se att jag inte är. Nu kanske ni undrar varför jag är så här våt. Alltså jag är dundervåt. Jo, dundervåt är jag. Jag är våt på tröjan här. Och så byxorna är jag också våt. De är ju mest våta. Jo, det kan jag ta och berätta för er. För att där ute, där regnade, så in i bomben. Kolla, det bara regnar och regnar och regnar. Håll på så hela dagen. Nej, jag är ju inte hemma. Jag är ju någonstans. Frank, vill du vara med också? Och så att tittarna får se dig. Hej Frank, hur är det med dig? Är det bra? Har du någonting att säga till tittarna där? Nej, det har du inte. Du kan inte säga någonting. Jag heter Frank. Jag är 3 år. Och jag är en mycket snäll hund. I mina bästa dagar. Är du det? Ah, du är det. Det var roligt sagt. Ja. Frank. Alltså Frank är en jättesnäll hund. Och han är lite busig. Vad gör du nu, Frank? Ja. Väldigt busig är han. Apan. Gillar du den, apan? Du gillar det. Frank gillar apan. Det var jätteintressant. Och det här. Det är Frank. Frank är med på alla hörn. Kolla, det är Frank. För det är en tax. Och vad är du, Frank? Du är ju en tax. Säg något då. Jag säger något du. Ja. Nej. Du vill inte vara med på film och YouTube, eller? Nej, det vill du inte. Eller? Jag kom där. Busa. Ska vi busa lite? Du älskar väl att busa? Det är väl bäst att jag tar över här innan det börjar spåra. Om det har börjat spåra redan, det vet jag. Inte jag, det vet ju ni. Nu kommer han och vill leka med mig. Nu kommer han. Så det är ju en av de roligaste sakerna att vara här och busa lite med Frank och hit och dit. Ja. På tal om det, så på tal om denna vlogg, eller vlogg och vlogg, det vill jag ju säga. Snart så börjar jag ju tunna blå linjen, den börjar alltså redan den 27 september. Håll ut om ni tycker om tunna blå linjen. Om ni inte tycker om tunna blå linjen så behöver ni inte titta på den. Och nu busar Frank. Frank, vad gör du nu? Frank, kom där! Ja, kom där! Rensa fart! Han kan inte rensa fart. Han vet inte vad det är för någonting. Så att, annars så önskar jag er en fortsatt trevlig dag. Tills vi syns i nästa vlogg och video. Hej så länge tills vi syns. Hej.